Då ska vi se lite hur det går till när man använder mobilen för att spara bilder och länkar till Dropbox eller OneDrive, och alltså sina resursmappar. Vi börjar med att gå till Chrome. Här har jag redan utfört en sökning efter grafer. Och då ser jag att ja, men den här grafen, den vill jag titta lite närmare på. Om jag långtrycker på den så kan jag nu välja att dela bild. Och då kommer delningsmenyn upp. Och då väljer vi att, det här kräver naturligtvis att man först har installerat Dropbox eller OneDrive på sin mobil förstås och loggat in i de tjänsterna. Så om jag nu ska spara här till en Dropbox-mapp så väljer jag lägg till i Dropbox. Och då kommer jag in i Dropbox och jag kan bläddra vänster för att komma uppåt. Eller jag kan klicka på någon av de här delad resursmapp, matte 1. Här kanske jag väljer att lägga till och då sparas den här bilden till min Dropbox. Om jag istället långklickar på bilden och väljer dela bild och sen väljer OneDrive, det lilla molnet. Då kommer jag på samma sätt in i OneDrive-mapparna. Jag kan leta reda på min resursmapp och lägga den i motsvarande mapp här. Och då får jag klicka på bocken här uppe till höger. På så sätt kan man spara bilder. På samma sätt kan jag spara länkar. Jag kan till exempel ha gått och letat reda på någon länk. Här är en länk till Jupiter på engelska Wikipedia. Och då kan jag här välja att dela. Och då kommer samma alternativ upp. Jag kan välja att länka till Dropbox. Nu kanske jag inte väljer att lägga det i matten. Där kanske väljer att lägga det i astronomimappen. Så lägga till länk. Och står det länk till länk här. Då måste jag också ange namn på länkvägen. Då föreslår den Jupiter Wikipedia och då väljer jag OK. Och på samma sätt går det till i OneDrive. Så jag kan välja att dela. Och sen välja OneDrive. Och då återigen så får jag välja vilken mapp jag ska lägga det i. Kanske jag väljer att lägga det i gymnasiearbete referensmaterial och klicka på bocken. Och då fick jag ingen fråga om vad den skulle heta utan det tog OneDrive automatiskt då. Så på så sätt så kan jag även för och hålla på med mobilen spara ner saker till mina resursmappar. Och det här är ju då automatiskt så att ja, när jag sitter på datorn nästa gång och tittar så kommer de här filerna och lägga där. För att det är samma konto som jag är inloggad på både på datorn och på mobilen. Så det här är oerhört smidigt.